Johansson. Slarvar man igen på mållinjen. Här kommer möjligen en chans. Ut. Ivarsson hinner inte. Kappar i stoppen i boll! På returen för Örebro! Inspel och skott i mål för Färjestad som kvitterar. Viktor Ejdsell 1-1. Mastomäki, Glenn Gustafsson, är det Weinstock och Glenn Gustafsson! Gör 2-1 för Örebro! Läskinen hittar ytan på andra sidan, Nate Sellon! Linus Johansson kvitterar till 2-2! Jonathan Andersson. Sen framför kassen! Och Örebro ledningen igen! Först vinner han teckningen Ludvig Rensfeldt, sen tar han position framför Marcus Svensson. Och Örebro leder matchen. Spelvändning och här kommer Johan Ryno för en kvittering! Och då är det 3-3! Sebastian Eriksson skickar pucken. Backström och där är Mastomäki och Färjestad är i underläge igen. Örebro gör 4-3. Fyra nu för Färjestad. Linkvist skjuter vid första toppen. Fors täcker och returen slås undan. Och Salminen kan ta pucken. Sakari Salminen, vilken fart han har och skjuter i mål! Sakari Salminen, det är 5-3 Örebro! Inom en rätt underläge! Vad tog han för någonting i utvisningsbåset? Raketbränsle! Han behövde vilan. Fem spel och sen får man in sin fjärde gubbe. Jesper Olofsson, det är nummer ett överläge fortsatt för Färjestad. Prövar köksväg i mål! Jesper Olofsson, det är 4-5! Droppar den bakom ryggen. Det var inte lyckat det. Kommer ett avgörande. Bromé nu klockar domaren. Och Bromé sätter pucken i tomt.